Så där, hallå allesammans. Idag spelar vi lite CS. Inte CS Source, because I don't have that game. Wah! Walla walla wah! Jag ser ju, men jag vill ha den här snipen. Men, oh my god, den är så galen! Ja, jag vet inte vad som har hänt, men jag kan inte kolla här. Så det blir bara helt svart. Men ja. Men om jag får en sniper som ligger där uppe på de lådorna. Då kommer det gå bra. Ta man. Nej. Yogi, du suger! Oh my god. Oh my god. Du dog! Oops. Shift. Det var bara meningen. Bara, oh, oh, oh my god. Yalla yalla yalla. Yalla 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 yo low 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 yo yo low yo yo low. Baby, you line up on my road so I can kill you like a boss, like a motherfucking boss, like a boss over the fucking world in the fucking house in the fucking fuck lock. Galak! My god, du har käften! Det är två stycken kvar! Nej, vänta. Jam! Okej, okay, ja, ja. Ah, jag är förkyld. YOLO! Gear like a boss. Oh! Jag klickar ju på gear. One guy left. Bajs. Kan jag få en sniper nu? Flashlight like a boss. Här kommer det fucking bauhaus. Woho! Oh, oh boy. YOLO! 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 Oh yeah! Oh yeah! I got the trick shot, motherfucker! Men dör, lilla! I want some headshots. Alltså CS är bara för headshots, eller för sniper. Sniper är OP. Sniper är OP i CS. Åh. There's one left. That's the way this is.
Yes, sir. Give me some silencers. YOLO! Read a gun. Oh! Like a boss! Där blir man tillbaks. There's one left. Ursäkta för det där lilla pausen. Yes. YOLO, wo wo, walla YOLO, yo yo YOLO, YOLO, yo yo yo. Whoopsie daisy. Det var han som sprang framför mig. Hallå? Hallå, jag har skapat inte, jag ska bara dö dig. Oh my god! Baby, you line up your hair like nobody else. Oh, di da di da do da di da di do. Da di da da do da di da li da di do da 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 like a mug like boss like a boss like a Bert. Oh, vilket fint namn, Bert. Kom igen nu, Bert! Nej, men nej. Jag vet inte om det är lockan. Lacka, mada, fucking boss. Lacka, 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 boss. YOLO! You got away. Okay, I'm sure hard. YOLO, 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 YOLO. Oh, double kill, like a boss. I got a motherfucking headshot, got a motherfucking headshot, all day long. I can only get headshot like a boss, like a boss. Yes. Yeah. What? Nu blir jag ledsen. Ja, nu slutar det. Ja, hej då. Tack för att ni tittat. YOLO!